Ryssen är här och deras måltavla var ganska given när utvalda svenska spelare mötte media idag. Zuba is big dangerous for you. Yeah. Very big? No. Ja, ryssen kommer. Jag säger vem det är. Det är ett bra samspelt lag tycker jag. Framförallt där ligger väl deras styrkor, att de har spelat länge ihop och de har många som spelar i samma lag och så vidare. Så som lag så är de riktigt starka, men överkomliga. Jag tycker att vi är hemmaplan och vi ska ha stora chanser om vi spelar bra att ta 3 poäng. Hur är en rysk fotbollsspelare generellt? De arbetar stenhårt oftast, lojala mot taktik och så vidare. Och jobbar stenhårt för laget. Det är en svensk trupp som haltar en hel del. Även om det är en del av fotbollsspelarens vardag så påverkas förstås laget när lagkaptenen Zlatan Ibrahimovic inte är helt säker till spel. Om man kan spela så är det klart en av världens bästa spelare, så han vill man ju ha på plan. Hur påverkar det motståndarna tror du? Nej, om jag tror att våra mittbackare i CSK andas ut lite och slappnar av lite. Det hade varit bra, för då kan den som kommer in i sådana fall utnyttja det. Du är het nu. Okay, thanks, Pontus. Thank you.